Ja. Dagens genomgång ska behandla fordran och tvist. Eh, och fordran och tvist eh, gäller ju då eh, förhållanden där man har en, ett krav mot någon annan part eller där man själv råkat ut för ett krav. Olika scenarion som kan uppstå. Eh, och Då finns det lite olika tillvägagångssätt som man kan göra. Dels när man är då kravställare eller man har tagit emot ett krav. och Det ska vi gå igenom idag. Eh, och eh, Vi har väl delat in den här genomgången i tre olika delar. Eh, dels hur scenarierna ser ut och vad man kan göra för det fall man har då en motpart som inte kan betala. Eh, och det andra momentet, eller delen av, av dagens genomgång, är då när en motpart inte vill betala. Eh, och Sen så ska vi också gå igenom lite hur man kan undvika tvister och höga kostnader och processer, mm. alltså -processer. Och, och om man måste tvista, hur tvistar man då? I domstol? Eller vad finns det för alternativ? Precis, precis. Mm. Eh, och målsättningen är det att ni som tittar, då ska få lite kännedom om det här området och få lite idéer och tips på hur ni kan gå tillväga vid de här olika eh, scenarierna. Mm. Men Vi hoppar väl in på börja... första delen. Ja. Och om man då börjar med att någon inte kan betala, så, så kan ju det bero på att eh, pengar finns, men de är låsta, eh, eller så finns det inga pengar. Men då kan det ändå vara väldigt viktigt att eh, på ett tidigt stadium sätta igång ett säkerställande att man kan få betalning senare antingen när man har löst upp de här tillgångarna som är bundna eller om den som ska betala kommer på grön kvist igen. Mm, mm. Det, det första enklaste äh, sättet det är ju egentligen att gå till Kronofogden och ansöka om ett så kallat betalningsföreläggande. Det är ett väldigt enkelt sätt i så mått att det finns en blankett och den fyller man i och, och skickar in till äh, Kronofogden. Mm. Och Då måste du betala en liten kostnad. Där också, oh. då, är det vanligtvis. Hur mycket är det nu? De där avgifterna <laughs> ändras hela tiden. Jo, men precis. 300 kronor brukar det vanligtvis vara man behöver betala för att då lämna in. Den sökanden som lämnar då in ett, en sån här ansökan om betalningsföreläggande oh. Oh. Eh, den här blanketten. Ja. Och, och den här blanketten, den kommer, När den kommer in till Kronofogden så skickar man ut den tillsammans med ett, ett delgivningskvitto. Så att den som får kravet riktat för sig, mot sig den får skriva på och skicka tillbaka och, och bekräfta att den har fått del av det här kravet. Mm. Och, och då börjar också en tidsfrist att löpa som brukar vara tio dagar. Och är det så att man inte som den som ska betala hör av sig, då kommer Kronofogden att skicka ut ett så kallat utslag. Och den innebär att där fastställs att betalningsskyldighet föreligger enligt ansökan. Kan det kan var, ibland vara väldigt svårt att få tag i den som eh, har kravet emot sig, men då har man särskilda delgivningsmän som man kan skicka ut från Kronofogden som ser till att brevet kommer fram. Ja, och det kan att syftet med det då är att med det där utslaget så kan du då få till en verkställighet via Kronofogden så att du faktiskt får ut det kravet du har. Mm. Eh, men som sagt det, det kan det vara ett scenario att eh, motparten då inte svarar, helt enkelt. Mm. För det här utslaget. Men det kan också vara så att man bestrider det ja. kravet och bestrider kravet, då går det ett brev tillbaka till den som ansökt. Och så, I det brevet så står det vill du fullfölja det här så får du inom 60 dagar meddela oss på Kronofogden för då kommer vi lämna över det till tingsrätten. Mm. Och då, eh, om man svarar och, och, och får betala en liten kostnad till, då kommer kravet att lämnas över till tingsrätten och då börjar en tingsrättsprocess. Och vi kommer tillbaka mm. till den för då kommer man in på tingsrättsspåret. Egentligen.